Jag heter Jon Kihlman. Jag är advokat och doktor i handelsrätt. Jag har jobbat med avtalsfrågor i stort sett hela mitt yrkesverksamma liv, det vill säga ungefär 25 år. Jag är också redaktör för boken Elektronisk signering som kom ut på Norstedts juridik i våras. Och med elektronisk signering av avtal och andra rättshandlingar är det i grunden på det här sättet. Det är nästan aldrig några problem. Problem är det i några fall där lagen kräver särskild form. Det gäller fastighetsköp, det gäller köp av tomträtter, det gäller köp av bostadsrätter och inte så mycket mer. För alla andra avtalstyper, för alla andra rättshandlingar finns det i lagen egentligen inga formkrav. Sådana avtal kan se ut precis hur som helst. De kan vara muntliga, de kan vara skriftliga, de kan vara underförstådda och de kan naturligtvis ingås i elektronisk form. Oberoende av formen så är de giltiga.